I wanna go on a trip through the islands, take a walk from the hills to the highlands, see some things that will leave me silent, the type of mileage that widens your eyelids. God morgon hörni, jag hoppas att allt är bra med er. Jag har verkligen nästan precis vaknat. Klockan är 7:20 och det är fredagen den 13. Men nu är jag vrålhungrig, så nu tänkte jag att jag skulle koka kaffe, förbereda frukost och komma igång med jobbdagen. Så vi ses snart! I said education is a bitter state of mind, but I drained all my books to fight the hopes. If I made bets on a better time, I'd lose my money every single dime. Ja, ni är också inneskunnig omkring hemma. Både jag, Julia, och Fille och Gabbe har alltid Birkenstock på oss. Och typ om vi ska hem till mamma och pappa så här, på fredagskvällar, eller vi ska hem till några andra, farm och farfar eller någonting, så tar vi alltid med oss dessa i en ryggsäck. Nu ska ni få ett riktigt, riktigt lifehack. Om ni gillar avokadomackor, gröper bara ur den. Lägger den i en sån här äggdelare. Och sen bara... tjoff! Så har du jättefina skivor till din avokadomacka. Sådär, nu har jag precis kickat igång jobbdagen med att kolla igenom mina mejl som jag har fått sedan igår kväll. Jag håller på att dricka lite mer kaffe, för det behövs. Och lite senare om någon timme så har vi möte. Men annars är det bara att köra på. Jag ska lägga lite ordrar, ringa lite samtal. Och vid lunch så ska jag faktiskt möta upp två kompisar, Linnea och Elin, på Ritz uteservering, så förhoppningsvis får vi lite sol och värme. Sen ska jag tillbaka hit, jobba klart för dagen. Och i eftermiddag så blir det nog en liten sväng på stan med Fille. Och ikväll så ska vi hem till mamma och pappa på lite grillbuffé på deras soliga altan. And it does, though it kicks you in the side. Yes, it does, though it takes a little time. Sådär, nu är klockan 11:30 och jag ska snöra på mig skorna och bege mig till Ritz för att äta lite lunch och dricka lite kaffe i vårsolen. Alltså fatta lyckan att man kan göra det. Fatta att det är blå himmel och man kan sitta på en uteservering. Fan vad vi har längtat efter detta. Halleluja! I believe moss on a rolling stone is better than the rust that's growing on my home. Cause it eats in me sometimes, and more I struggle, more I fight. Ska du ha den här i solen? Jag ska ha den i mitt köksfönster, tänkte jag. Och liten och söt, va? Mm, lite lagom sådär. Hur är du? Har du träningsvärt? Jo, det har jag. Jag med. Då är jag hemma igen efter en supermysig lunch. Linnea hade med sig sin lilla 15 dag gamla Nora. Så jäkla söt. Det var jäkligt blåsigt, men det var jätteskönt att få lite frisk luft. Nu har jag precis sänkt ner jobbdatorn för idag.
och väntar på att Fille ska vakna. Han slumrade till direkt när han kommer från jobbet. Och sen så ska vi cykla hem till mor och far. Pappa. Hopp. Hur går det? Vad ska du grilla för oss? Får. Vad gör du här, mamma? Jag köpte en färdig pizzadeg. Ja. För att få den här tomatsåsen som jag hade till. Ja. Och sen har jag lagt på sån här napolitana salami som jag har där också. Mm. Och mozzarella, riven mozzarella. Och sen sånt här salt med balsam. Ja. Vad sen ska vi ha? Och sen basilikablad. Och sen har jag bara knutit ihop dem så. Ja, ja, ja. Sen tryckt till lite så här med gafflan. Och nu ska det bli mini-kalsone. Mini. Tänk dig lite rucola och så till det där. Perfekt, morsan. Grillväsk. Det är flintastek och där är... Typ när man får. Är du mätt? Ja. Jättemätt. Hejdå, tack för denna filmen. Ha det så bra. Hejdå. Säg vad filmen. Mamma sa du med. Hejdå. Hejdå. Ching ching. I wanna go on a trip through the islands. Take a walk from the hills to the highlands. See some things that will leave me silent. The type of mileage that widens your eyelids.